att det har varit lite jobbigt faktiskt. Ja. Ja, men det är som att de liksom inte riktigt förstår att man är en människa av kött och blod liksom. Ja. Men det är det. Man vet ju liksom att såna här grejer kommer ju med jobbet, va? Men det är ändå det sliter liksom. Faktiskt. Ja. Skulle vi inte träffa Ricky och Sofia på fredag? Vad ska vi ha för någonting då? Crème fraîche, tonfisk och rucola. Ja, jättebra. Men jag fixar det. Ja, visst. Jag ska bara värma ner lite först. Koppla av lite. Ja. Okej, puss. Hej då. Hej då. Men lägg på. Du får lägga på först. Hörru. Lägg på då. Ja, nu kom den. Ja, nu kom den. Jag blev lite blåsprängd här. Ja, lite enchaufferad. Det här är så fint. Ja, det är väl klart att vi sticker ut. Göran och jag. Va? Jag tror att många människor, olika människor, typer av människor, tycker att vi ger lite annorlunda. Ja, fast vi är precis som vem som helst. Egentligen. Som vem som helst. Precis. Precis. Ja, vi är som helst. Vi är som hon. Vi är som han. Det är inte som han. Vi är inte som han. Inte som han. Men för övrigt så är vi ju som, vad ska jag säga, människor. Det kan man säga att vi är som människor. Fast vi gillar det där lilla, lilla extra. Det gör vi. Jag brukar säga som så. Alltså vi kan konsten att sätta krydda. Piff. Nej. Vad är det vi tycker om att sätta på till? Guldkant. Guldkant, guldkant, guldkant. Hör du det? Vi tycker om att sätta lite guldkant på tillvaron. På vårt sätt. På vårt sätt. På vårt sätt. På vårt sätt. Alltså, Claes och jag, vi unnar oss bara det allra bästa. Mm. Mm. Som du, Göran, brukar säga, så bra. Jag kan erkänna det nu att jag har citerat dig vid flertal tillfällen. Ja. Att om man har någonting som är bra, och så har du någonting som är mindre bra, då ska du ta det bästa. Har jag sagt det? Ja. Välkommen till posten. Hej, det var posten. Ja. Hej, hej, Kjell heter jag. Det är så här att det kommer så mycket in i min brevlåda så att jag nästan blir tokig här nu. Jaha, nu förstår jag inte vad du menar. Ja, det är så otroligt mycket. Det är Kassler 49,90 och det är... Ja, men vet, vill inte du ha någon reklam så får du sätta upp en lapp på lådan. Eller på din brevinkast, ja. Att du inte vill ha någon reklam. Jo, men att jag ska behöva gå ut i kalsonger och sätta upp en lapp på dörren, det ska jag inte behöva göra. Men du vill bara klä på dig lite kläder då så kan du gå ut och sätta på en lapp. Ja, men vem ska betala den tejpen och vem ska skriva den lappen? Och... Ja, men om inte du vill ha någon reklam så måste du göra det. Har du tänkt på ifall man har husdjur? Och en till exempel en liten oskyldig katt hamnar i dumpningszonen och får allt över sig. Ja, men snälla du kommer inte en stor jävla dump, en stor sten heller. Jo, ibland säger det bara pang. Ja, men då får du väl sätta en korg under då, så slipper katten få det på sig. Ja, men det finns ju folk som har marsvin, de är ju ännu mindre. Men de är väl inte lösa? Så hur kan ni veta det när ni inte ens är inne i lägenheten? Ja, men då är man väl dum om man har ett marsvin som springer löst i lägenheten, måste jag ju säga. Jag vill bara veta, vem är det som
är chef för oadresserad direktreklam. Mikael Karlsson, produktchef, marknadskommunikation. Jättesnällt att du kunde ställa upp här. Ja. Man måste ju försöka ställa upp lite grann. Ja. Mikael Karlsson. Hej Mikael Karlsson, nu var det Kjell Eriksson som ringer här. Ja. Får du mycket reklam? Ja, jag får mycket reklam, men jag tycker det är bra. Nej, du ser inga problem med att få reklam? Nej, jag vill ju ha reklamen. Jag kan hålla upp lådan här. Ja visst, så lever de lite grann. Jag bara undrar lite grann vad du själv skulle tycka om jag till exempel började dela ut jättemycket reklam till dig. Ja. Så hur skräpigt det blir med all reklam. Ja. När den ligger i stora högar. Ja, men det gör ni inte med mig. Du menar då? Sparka på styrman, då det tankar. Abba Det vi gör här på Stockholm central är ju relativt nytt i Sverige, men väldigt vanligt i södra Europa. Och vi är här på Stockholms centralstation hela dagen, och när det kommer utländska turister så erbjuder vi dem tjänster, till exempel växling av valuta. Och eftersom vi växlar pengar på svarta börsen så kan vi ge en bättre kurs. Och poänget här är, vi ser det från andra länder. Alltså, svarta börsen kommer att löna sig på lång sikt, tack vare marknadens osynliga and. Inte osynliga and, osynliga hand. Marknadens osynliga hand. Your first time in Sweden? Currency? Dollars? Kronor? You wanna change? När du håller på och fixar och säljer saker och så kan det löna sig att vara lite rastlös och ha dåligt tålamod och ja, vara lite irriterad nästan. Hey, you wanna change? Hey, you wanna change? Hey, come on, come on, come on. Ja, för då signalerar du att du är seriös, att du har inte tid med fjanterier. I have no time for fjanteries. Hey, come on. Ask us, what do you need, We need a 3-day ticket for tourists. Yeah, 3-day ticket. Wait. När du ska snacka lite snabbare så duger det inte med sådär skoloks för engelska. Du säger inte så, excuse me, do you have some change? Du säger bara sån, need change, change. Jättesnabbt. Change. Kan nästan inte säga snabbt nog. Säljer jag inte snabbt nog? Nej, det är för trögt. Change? You want to change? Where you from? Hey man, huh? Italy. Italy. Yeah. You can change. You can change here. You want to change? Hey friend. Hey, relax. När vi står här nere hela dagen så träffar vi tjejer från många länder och det är ganska så där flörtig ton där nere och sånt så här. Hey you Mrs. Brown girl, hey with the blonde wig, hey? Come here, hey. Come on, flicka. Hey. Ja, nu träffar vi tjejer från länder längre söderut som är lite